Välkomna till sjunde avsnittet av Ja Välkomna! Och I våra tidigare avsnitt så har vi pratat mycket om ABBs affärsområden och vilka produkter som det finns inom affärsområdena. Men idag så ska vi istället prata om ABBs Globala forskningscenter Corporate Research här i Västerås, Sverige. Och här har ju många nya innovationer tagits fram. Och det ryktas faktiskt om att man faktiskt tog fram den första industriella roboten här. Eh, så det här ska vi få svar på av er, eh, Shiva Sander telavey och eh, Mikael Dahlgren. Och, eh, ni har en jätteintressant bakgrund och har jobbat länge på Corporate Research, så att vi vill bara välkomna er hit till studion. Eh, och jag heter Emelie. Ja, välkommen, och jag heter Jadis. Så vad gör vi egentligen inom Corporate Research? Vilka olika områden eh, har vi forskning i? Nämna kanske lite kort, eh, så vi kan dypa ner lite. Jag skulle säga Vi har fyra områden. Vi har elektrifiering, mm. delen huvudsakligen brytare, kontaktorer och så vidare, där vi driver forskning. På, inom motion så bedriver vi forskning på hela det som kallas för drive det vill mm. säga motorer och omriktare och hur de används. Digitaliseringen av dem, kopplingen till energilag och så vidare. Men jag ska inte gå längre in. På. Sen har vi forskning på robotik också. Mm på alla möjliga nya typer av robotar som ABB tar fram. Och sen Inom automationsområdet håller vi på mycket med automation mot processindustri. User experience-delen i det får vi inte glömma. Och sen självklart på fartyg mm. också vilket man oftast glömmer att ABB är starka inom, fartygsdelen. Ja, är det sant. Jättespännande. Det är som sagt då väldigt många områden och olika forskningsområden man kan jobba inom. Men vilka är det som jobbar då på Corporate Research? Eh, vilka typer av roller eller? Jag skulle säga så här att vi har väldigt hög andel disputerade. Det är 60-70 och sen har vi ett gäng jätteduktiga civilingenjörer som är på väg upp som vi plockar in eller som är väldigt erfarna. Och sen har vi väldigt mycket ex exjobbare och studenter. Mm. Men mm. Vi har är det 20-30 exjobbare per år. Mm. Så att mm. vi ser det som vitaliserande att få in ja. mm. nya hela tiden. Och det, de ger oss andra frågor som vi kanske inte har tänkt på och ger en vitalisering utav det. Mm. Nej, det tycker jag är jättekul. Jag har också märkt det. Det är många exjobbare ja. omkring. och det är jättehärligt. De ger ju en positiv energi också. Ja. Det är ju inte bara liksom... Det är väldigt mångfald i ålder och allt möjligt. Sen så kan vi säga, vi, vi har ju en... Men vi har ju en jäkla massa nationaliteter också. Ja. Så arbetsspråket är väl i princip engelska, även om vi håller på håller att pusha alla <laughs> att lära sig svenska. Men eh, diversiteten från olika länder också. Mm. Och jag skulle säga. Det driver förmågan till innovation. Ja absolut. Mm. För ju alltså... mer olika synsätt vi har, desto bättre jobbar vi i princip. Ja, mm. Sant. Det är ganska många olika personligheter också. Alltså, ja. det... Jättemångfald där. Och vi har ja. även PhD. Jag sprang uh, in i några som gör sin PhD inom AI. Siva, mm. du känner dem. Mm. <laughs> Så ja, jättemångfald där. Känns jättebra. Med mm. more than 100 years års historia, in 1916, ABB Corporate Research Investors is one of the largest research centers within the ABB Group. On the site, more than 90 scientists are working on technologies and innovations across all the four business areas: motion, electrification, process automation, and robotics and discrete automation. Welcome to ABB Corporate Research Västerås, Sweden. With more than 100 years of history, innovation is in our DNA and embedded in everything that we do. From a high-efficiency synchronous reluctance motor, to future powertrain solutions, from a hybrid fault current limiter to controlled switching, from mobile robots to connectivity concepts that make them possible, from autonomous control to next generation user experience. We have been all the time at the forefront of technology, contributing to a more productive and sustainable future. We are 90 world class scientists coming from over 30 different countries, which means that our working environment is truly diverse. And we know that this is crucial to foster creativity and also to drive innovation. Imagine colleagues from different generations, different nationalities, different cultural backgrounds coming in with such a variety of experience and skill sets, working in close collaboration every day that really makes us thinking outside the box and to perform at our best diversity has been a key component in the research and the development of new ideas new technologies and the solutions we need to ensure business success at abb we strive for a culture where individual differences are not only welcome but celebrated from talent recruitment to career path development from supporting our own employees in lifelong learning för att sponsra studenter och andra utbildningsprogram. Det finns inga <try> problem med innovation. Mångfald skapar innovation. Mångfald skapar innovation. Mångfald stimulerar innovation. diversité stimulerar innovation. from collaborating within R&D ecosystems including various customers and industrial partners to bridging our own business areas with world-class universities both in Sweden and abroad. ABB Corporate Research Sweden is putting dedicated effort in driving diversity and inclusiveness which has brought and will continuously bring us great value in fostering creativity and innovation. Kan ni kanske också ge någon exempel på teknik eller projekt um, som vi håller på att utforska mer specifikt? Typ Bara le, lite inblick i specifika saker. Ja, men det, De mobila robotarna tycker jag är intressant. Ja. Det som du håller på med, Hjördis. Hela... Det som har varit väldigt involverad på, fartyg och göra dem mer och mer autonoma. Mm. Jag skulle säga gruvan. Mm. Arbetet inom gruvan tycker jag också är intressant. Hela de här... Hur vi använder vi bränsleceller och batterier är också mm. ett intressant område. Mm. som vi håller på med. Mm. Superspännande. Och Stämmer det här med att den första industriella roboten då är sprungen ur mm. corporate research? Ja. Jag skulle säga. Vi fick ju det uppdraget då i början, Och titta på det. Och sen så var det väldigt integrerat arbete med det som senare blev Robotics. Mm. Mm. Men historien är lite intressant för det var faktiskt en VD på den tiden som vart över i USA och sa att vi med våran kompetens borde vi kanske göra en robot. Mm. Och så sa, nämnde han det till forskningsenheten, kan ni titta på det? Och sen så insåg man relativt snabbt att det här måste vi integrera in business och divisioner och så vidare ja. för att få snurr på. Wow. Så den första delen och det, det finns också en re, rätt så rolig historia att en av de första där hans svärdotter senare höll på och tog fram jomen som också var sprunget ihop med robotics. <laughs> så <att> det, det <laughs> finns en familjetradition där. det <laughs> oh, Verkligen! Wow, vilken familj! <laughs> ja, verkligen. Där snackar vi framgång. <laughs> Okej, okay, men det finns ju forskning och utveckling egentligen också inom businessen. Hur skiljer sig corporate research, forskning och utveckling mot den som sker i businessen? Jag skulle säga, vi ligger tidigare i utvecklingen. Man pratar om, någonting om technology readiness level-skalor på 1–9, ungefär. Och eh, Om affärsområdena ligger i Eller divisionerna så ligger vi mer tidigare i teknologin och utvärderar och ser vilken riktning ska vi ta. Och Sen så har vi en överlämning när vi kommer upp på nåt som kallas för TRL6, mm, 6–7. Ja. Mm. Och Sen så använder då av de här för att omvandla det till produkter. Mm. Och vilket jag vilket tycker är superkul. Är att man, om man är på corporate research Då kan man också gå och prata med businessen. ganska ofta. Alltså det finns ju mm. hur mycket utbyte som helst. Jag har varit på båda ställen mm. och haft kontakt på båda sidorna. Och Det är superbra, för då kan man verkligen ta fram en innovation mycket snabbare. Och ja. det, alltså det tycker jag är jätte Kul att ABB mm. är så integrerat ja, på det sättet. Man får och det, kopplingen. Och det är därför vi pratar om något som vi säger- business led research. Mm. Det, vill säga att det är affären som driver det här. Ja, så mm. vi verkligen har det vi gör på research får en nytta på- inom ABB och i divisionerna ja. och sen kommer ut. Mm. För annars så känns det lite felaktigt att driva på det. om vi inte har ja. den. Mm. Sen får vi komma ihåg att ett resultat som vi har som man ofta glömmer på, det är de som vi misslyckas med. <laughs> och, eh, eh, ja, men det, det är nog bland de viktigaste vi har. För ja. Kan vi misslyckas snabbt så kan vi stoppa ABB och mm. spendera mm. en jäkla massa pengar på någonting som inte kommer att funka. Mm. Ja, nej, så att ett misslyckande är också en <laughs> framgång. <laughs> ja. Det är bra att kunna jobba på en sån plats. Det är, faktiskt, det är A och O på när det gäller forskningssammanhang. Alltså om, om man inte tillåter sig att misslyckas Då kommer man aldrig lyckas mm. egentligen. Mm. Så det tycker jag det är väldigt väldigt lätt. Mm. Ja, men superspännande. Och om vi rundar av lite här. Då, vad är det bästa med att jobba på Corporate Research? Det är en jättebra fråga. <laughs> om man får välja en sak. Jag skulle säga att det är människorna. Mm. Så Det har vi varit inne på mycket, människorna. Mm. – ja. mm. Och Shiva? Alltså, jag bara ja. skriver under. Alltså, ja. det ju, jag brukade alltid säga, så just det här med olika nationaliteter... Jag brukade säga att när jag öppnar ju porten in till ABB då är jag inte i Sverige, mm. då är jag inte i något land. Jag är på ABB. Ja. Mm. Och det är just det här... Det är helt andra regler. Alltså det, du, det där med utanförskap... Och, glöm det! Det mm. finns inte. Nej, men, Så det är som en ja. utopi? Liksom. Allvarligt. Ja. Det är ju helt fantastiskt. Ja. Mm. Det är en otroligt fint miljö. Ja. Wow. Okej, okay, men om vi tittar lite bredare då på forskningens roll inom ABB och också inom Sverige. Först och främst, Vad är de stora trenderna inom forskning idag? Mikael, vill du svara på det? den är Relativt enkelt, skulle jag säga. <laughs> ja, men vi har en klimatomställning mm. som gör att vi som företag måste hjälpa till i det och vi ser att massa inriktningar går i den. Så bara den klimatomställningen kräver då att vi jobbar med energieffektivisering. Vi jobbar med cirkulär ekonomi, som du, mm. Emelie, är involverad i. Det innebär också att stor del av industrin elektrifieras just nu förklarar av det. Mm. Så De delarna är stora så att säga marknadskrav på sig. Sen finns det ett marknadskrav också. Det är resiliens i samhället. Ja. Vi har gått igenom ett par kriser just nu som visar den här resiliensen. Hur gör man det? Och Det här kommer ju då mer på produktionsdelen. Mm. Robotar som blir mer och mer, ska sköta mer uppgifter för att mm. kunna göra det här. Så hela den robotiseringen är en jättetrend. Sen så tror jag det som nog kommer kan fylla på ännu mer här Så är det digitaliseringen. Mm. Och den, Att gå emot mer och mer autonomt för att förbättra effektiviteten i produktion, bland annat. men även i övriga samhället. Mm. Så det är, det är de stora trenderna. Och ska jag säga ska ABB är ett företag som har elektrifiering och automation så vi, vi sitter klockrent in i den här... Ja, så att vi kan dra nytta väldigt mycket av de här trenderna som ja. kommer då. Mm. Super. Och, um, vilken roll har speciellt forskningen inom ABB som hela företaget? Jag skulle säga, vår del är att ligga och scouta framför så se till så vi inte missar vissa ja. delar. Även så är vi en, en sätt också som en riskpremie i företaget, Dela ja. av det vi gör. Se till så att vi kollar upp saker, utvärderar dem och sen... Sen så är vår roll det att identifiera ny teknologi, utveckla dem och föra över dem till våra affärsenheter och divisioner som sen kan göra produkt av det. Mm. Så typ man försöker att lyckas eller misslyckas på snabbt sätt och ja. sen kan ja. fortsätta i, på de riktiga saker i businessen. Mm. Mm. Superhäftigt! jättehäftigt och Nu när vi är inne på det här med det ny teknik och ny forskning... Och allting sånt och Ni som har jobbat så länge inom det här, och hur driver man innovation? vad är viktigt för att driva innovation? Jag vet inte vem som vill svara. Ja, på jag, jag låter kiva börja. här, <laughs> för jag tycker Det är intressant, för att kiva är grym på innovation. <laughs> ja, det, tack för det! Men, ja, vad som är viktigt för innovation... skulle jag vilja säga, Även det har vi redan touchat. Du mm. pratade om kaffe. Ja rummet. Va? Ja, det. Uh, och det är ju, du kan ju liksom skala upp den. Uh, det vill säga samarbete, det vill säga dialog, det vill säga en öppen uh, miljö där du kan växla idéer, där du kan växla olika uh, in, liksom, uh, ja, idéer och fantasier så att säga. Mm. I olika mm. sammanhang. Och det är ju, det är ju som sagt, det är från olika skalor, från mm. ett litet kafferum till ett helt företag, till företagarna sinsemellan till gå till samhället, företagen, och, eh, universitet och akademin. Mm. Och sen... Jag menar, hela, hela alltet bygger ju på en bra innovationsmiljö. det är En miljö där växelverkan och dialog mellan olika parter är ju möjligt mm. eh, Finns det en... Alltså, kan vi skapa en miljö där vi kan kommunicera där vi kan ha den dialogen där innovationen föds. Mm. Ja, det är ju väldigt eh, klyschigt, skulle jag vilja säga. Det är ju, men det är faktiskt sanningen. Mm. Ja, det är Samarbete det. är ju ja. modern ja. till innovation. Jag, jag håller med dig. Helt och håller. Jag skulle vilja lägga till två grejer ja. som du säkert håller med mig om. Det är nyfikenheten. Mm. Mm. Ja, det är nyfiken. Och sen så tror jag en annan viktig del för innovation det är att förstå vad våra kunder egentligen, förstå vad de jobbar med, förstå vilka behov ja. de har fram och även förstå vilka behov de inte inser att de har mm. ännu. Ja. Mm. Och den är den svåra delen. Ja. Men då måste du vara ute och träffa kunder. Ja. Mm. Och Det energet. finns ju inom uh, corporate research en stor push att man verkligen går ut och träffar sina kunder. Alltså, min handledare sa till mig Gör det så nu ska du ut och träffa några kunder och faktiskt fråga Ja. Och lyssna ja. <laughs> äh, vad ja, de det, behöver. Det är precis det jag menar och, med ja, samarbete. Det är alltså, liksom, ja. Lyssna vad som för sig går och eh, Både lyssna och ge inputs. Liksom. Ja. Det, det här är ju en liksom, växelverkan mellan ja. olika parter mm. i hela värdekedjan. Mm. Ja. Men jag tror de flesta hos oss har faktiskt kontakt med kunder med leverantörer, ja. teknikleverantörer till oss. men även med universiteten, för att vara ute och lyssna. Ja. Där. Så med, mm. Inte bara den inre kontakten, men Nej. även den yttre. Det, det, där det är det jag tror är innovationen. Ja. Ja. Och Det är super på, alltså, verkligen. Jag känner igen det så pass mycket. Att Det finns på corporate research. Jag pratar med universitetspartners, med kunder, med olika business areas. Och Det är så otroligt inspirerande att få så mycket input. Mm. Alltså, det är mm. helt mm. grymt. Mm. Ja. Och vi får absolut inte glömma startupsen. Ja. Vi, Nej. Så, ja, de också. Det är ju, det här är ju, mm. ja. En Otroligt. som Mikael har varit med ja, liksom, ja. när det gäller att starta hela eh, Synerlip. Ja, det precis. har hjälpt vår organisation enormt. Mm. Ja. Men hur ser forskningen ut i Sverige? Vilken roll har forskningen inom Sverige? Kan vi liksom ta lite tempen på Forskningssverige? Om vi bra. tittar på forskningen från ett universitetsperspektiv så har vi ett antal universitet som ligger bra uppe. Vi driver på. Uh, om jag jämför då med konkurrerande länder, utav de som är toppen så har faktiskt Sverige tappat de senaste tio mm. åren mm. i den här rankingen från att vara nummer 1, 2 och 3 till att komma ner och vara topp tio. Uh, Och Det har att göra med att vi kanske inte satsar lika mycket som ett antal länder har gjort. För där man ser de satsningarna som finns inom digitalisering till exempel mm ligger Sverige efter många mm. länder och det, det finns en risk i det. Så vi, forskning är, vad jag, är, är inte gammal vara utan den måste hela tiden utvecklas och satsas in i det. Mm. Så Jag tror att den delen, företagen satsar rätt så mycket men vi behöver steppa upp mer från samhället. Mm. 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 Så vi var ju lite inne på det förut, så automation till autonomi. Och kikade lite hur det kommer att se ut framöver. Men innan vi gräver oss lite djupare in i det här, Shiva, kan du ge en jättekort definition? Vad betyder det egentligen? För jag känner att folk snackar om det hela tiden. Men Man är lite osäker vad det betyder ibland. Uh, man kan ju definiera det. Alltså för det första, det här är inte lätt att Nej. ge en kort definition <laughs> av vad autonomi är. Men låt oss ta en populärs vetenskaplig definition av autonomi skulle jag vilja säga det är... Ju, för det första när vi pratar om autonom industri det tänker vi på hela värdekedjan. Mm. Det vill säga autonomi kan inte, Du kan inte prata om full autonomi om du inte har hela värdekedjan med. Mm. Det vill säga Underleverantörerna, eftermarknaden, hela alltet ska ju vara det. är Inte mm. bara produktionen, utan det är ju hela värdekedjan. Och Där kan vi säga att det finns ju olika grad av autonomi som du kan ju uppnå. Men vad är syftet med det? Det är också Där finns det ju folk som tror att vi vill ju bli av med folk. Vi vill ju ja, vi vill göra det helt enkelt människofri. Mm. Det finns ju lite i den, men mm. inte... i det är meningen att vi vill ju bli av med människor utan snarare tvärtom. Vi vill ju göra människor av med tråkiga, farliga och smutsiga jobb. Så en autonom industri är en industri som med bibehållen kapacitet av produktivitet och mervärdeskapande skapar en bättre miljö, ett bättre samhälle för mm. människorna. Mm, här, det, är, mm. det är så jag ser en autonom industri. Ja, men och, och Varför är det egentligen så hett, som Jordis var inne på? Liksom alla pratade om det här, pratar Varför är det så hett just nu? Då? Mm. Vi kan ju tolka det att industrin har ju ett antal utmaningar som de eh, liksom brottas med. Det ena är ju helt enkelt att de ser ju ett helt nytt kundsegment eller en kundkrav på sig. Mm. Eh, kraven på flexibilitet, kraven på att produkterna ska vara skräddarsydda. Tänk dig bara när det kommer till Pulp Paper. Du kan inte ana hur många olika varianter av samma typ av kartong finns idag mm. beroende på vilken produkten ska ska komma till. Så mm. det är ju, Allting blir mer och mer skräddarsydd efter kundens krav. Mm. Det är en sak. Den andra saken är ju helt enkelt att eh, de eh, regler och eh, lagar som kommer på grund av klimatkrisen och allt sånt här kräver att det ska ju, allting som produceras i fabriken ska vara spårbar. Mm. Från råmaterial till slutmaterialen. Allting ska vara traceable. Ja, det ska ja. vara spårbar. Den tredje är ju helt enkelt att eh, vi har att göra med den industrivärlden, har ju en föråldrad infrastruktur. Det ska mm. vi inte glömma. Nej, nej. Det, allting har ju föråldrats. Vi är ju hundra år gamla Driga. Ja. Och sen på detta har vi en föråldrad arbetskraft. Vi har ju ny generation som kommer in som är inte så billigt, inte så öppna för att kunna gå i kanske i, flera kilometer under jorden i gruvorna och jobba. Nej. Så alla de här utmaningarna och så samtidigt vi måste producera. Mm. Ja. Vi mm. måste ju producera. Mm. De här är utmaningarna som finns ju för industrin och ett svar till de där kommer vi till det som Mikael säger, robotisering. Mm. Ja. En ro robotar som kan samarbeta, robotar som kan ju agera tillsammans mm. med människor. Mm. Eller produktionssystem som kan agera på, eh, eh, alltså på oförutsedda händelser. Eh, kan agera på mm. inte bara det som är de är för utan när saker händer utanför. Mm. Så alla dessa det är ju eh, de drivkrafter som pushar mm. mer eller mindre mm. teknologin. Mm. Och där på teknologisidan är ju naturligtvis digitalisering. Vi har ju kommunikation och uh, connectivity, IoT. Mm. Vi har ju inte minst AI, och etcetera, etcetera som gör den här transfereringen, den här transformationen mm. från att automation till autonomi, Möjligt. Det mm. mm. sista ska jag bara lägga till, helt enkelt. Att. Uh, det är ju i sakens natur att för att ett system ska kunna reagera autonomt... Liksom logiken säger mig att systemet måste vara mer intelligent. Mm. Och sen för att ett system ska vara mer intelligent Kräver naturligtvis mer sensing. Ja. Den måste ju kunna Absolut. känna mer. Mm. Den måste både höra, se, toucha allt det där. Det gör helt enkelt att... Modeller som ska ju fånga beteendet blir ju direkt betydligt mer komplex. Mm, just det. Ja, och då kräver det mycket mer komplexitet. I. Mm, mm. Ja, för att kunna interagera måste man ju känna sin omvärld och reagera spontant och inte programmerat. på Det alltså det är ju superviktig del av det. Men om vi pratar just nu om det, vad är kanske den svåraste delen Många säger ju att det är inom AI kanske du kan också prata lite om det. Um, för ja, man ska ju validera och sånt. Absolut. Alltså, som jag sa, det är ju helt enkelt att ökad intelligens mm. Mm. fler sensorer, ja. fler signaler, ökar komplexiteten. Mm. Men med ökad komplexitet blir ju svårare interpretabilitet av Exakt. modeller. Mm. Modeller blir mer komplexa, modeller blir mer avancerade. Och jag skulle vilja säga att vi, har, vi är på god väg när det gäller interpretabiliteten. det vill säga Jag som ingenjör skulle jag kunna spåra min modell, varför den fattade det beslutet. Mm. Men fortfarande steget från interpretabilitet till explainability, till förklaringen för en människa, mm. det är långt steg. Ja. Mm. Så, den största utmaningen som jag fortfarande skulle vilja säga när det gäller industriell AI är ju... Det är ju att man måste säga men det är fortfarande det är ju kvalitativ data. Mm. Data som har tillräckligt med information, data som är lablad så som vi behöver ha mm. den mm. och just trade-offen eller trade-offen mellan komplexitet, noggrannhet och explainability. Och explainability. Mm. Mm. Alltså, alltså, vi... Utmärkt pratat, Shiva. En grej som jag tycker är intressant är stora teknikskiften. Mm. Ja, men vi hade ett stort teknikskifte när vi elektrifierade världen i slutet på 1800-talet, början på 1900-talet. Vi hade lite mer teknikskifte under 1900-talet när vi fick in elektronik. och hela den. Men just nu, utan att vara medvetna om det, tror jag, vi är vi mitt inne i en jättestor mm. omställning. Och den, den är, är på överens. två fronter. Mm. Det är elektrifieringen mm. utav hela industrin och utav transporterna. Och, och sen har vi det som Kiva pratar om, Den här digitaliseringsomställningen. Mm. Och Det skulle vara kul att flytta sig fram 10–15 år och titta tillbaka. Ja. Vad var det som hände? För jag tror att vi, eftersom vi sitter mitt inne i den här omställningen ja. så ser vi inte allting som händer. Nej. Nej. och Det är också kopplat, båda två saker hänger ju ihop i och med att vi måste omställa produktionen. och så, alltså Det är mm. ju superhäftigt. Um. Mm. Mm. Så tycker man om teknologi så är det rätt tid att vara i. Ja, ja. ja nej absolut. Verkligen. Det är superhäftigt. Och det känner vi av. Ja, jag tycker man känner det inom ABB också. Liksom, att Det är så mycket spännande projekt mm. som håller på. Och vi är med, och vi med Det händer liksom. Eh, super, superhäftigt. Nu har vi pratat lite på det, men kanske ni kan summera lite snabbt. Hur tror ni kommer framtiden förändras av hela den autonom, autonomi-rörelsen ja, eller utforskningsprocessen som vi ser just nu? Mm. Alltså, du Mikael först? <laughs> För det första tror jag att vi kommer att se ett stort behov av eh, energi kommer att vara viktig, mm -hmm. lokal energi kommer att vara viktig mm. eh, eftersom vi ser en omställning där. Så den är en stor del. Om vi tittar på människor och så vidare. Jag tror att vi kommer att ha mer och mer avancerad eh, produktion som kräver högre krav på utbildning av eh, våra medarbetare. Mm. Så vi behöver livslångt lärande i det mm. ja. för att komma dit. För vi måste hela tiden utvecklas. Mm. Sen så tror jag att det fortsättningsvis kommer finnas rätt så mycket hands-on yrken ja. som kommer vara viktiga. Som vi ser idag är en bristvara när <laughs> man ska ha en hantverkare till sex. <laughs> så att de kommer finnas där eh, som en viktig del. Så jag tror inte det försvinner. Så jag tror inte vi kommer att automatisera allting. Nej. Men jag tror att Mer och mer industrin kommer att bli avancerad och vi måste kontinuerligt utveckla oss. Jag tror att livslångt lärande kommer att vara en jätteviktig grej. Och Emelie, du var involverad mm. i ABBs satsning och Kiva också mm, för den absolut. delen. Så att hur vi tittar på det där. Mm. Det är superspännande. Det är, man behöver ju lära sig. ju Eftersom att teknologin går snabbare och snabbare. samhället går snabbare och snabbare så måste man ju också ha dem. Ja ah, kunskaperna mm. och kompetenserna som krävs. Liksom, och Det är det som är så spännande. Och det är kul också mm. att få lära sig nytt. tänker mm. jag. Mm. Absolut. Och Mikael, du kanske bara kan avsluta då. vad ser du corporate research om fem år? Fem <laughs> år är, är det så liten tid, men jag tycker att det är en bra fråga för då måste jag ha något konkret svar. <laughs> ja. <laughs> jag tror att vi har tagit fram ett antal produkter mm. som vi kommer vara stolta över som ligger i röret som vi inte kan prata om just mm. nu. Jag tror att vi kommer vara en ännu mer integrerad del av ABBs utveckling. Mm. Jag tror vi kommer att fortsätta att sticka ut globalt inom ABB med våra täta kundkontakter. Jag tror att vi kommer att ha mer personer från universiteten sittande hos oss, mm. och omvänt. Mm. Mm. Ja, super, super spännande. Då får vi vänta fem år och så får vi se om det här var facit eller inte. Nej, men det tror jag kommer att bli så. att ja, alltså, vi, vi ska är se på till att det. vi kan... Ja, vi ska ju se till att vara med där. <laughs> ja. Men trevligt. Jag försöker sammanfatta lite det nu. Så idag har vi pratat om vad som händer på Corporate Research i Sverige och vilka trender och projekt de jobbar med just nu. Och där har vi speciellt också pratat om automation to autonomi och det tycker jag var väldigt spännande eftersom jag också jobbar med det kanske. Men vi har också pratat om immobility och sekulariteter och hur man bidrar till att skapa en bättre framtid helt enkelt och gör det på framkanten verkligen. Alltså man fail fast and succeed. Mm -hmm. <laughs> alltså det är superbra tycker jag och var jättespännande så jag hoppas att några är lockad av det. Ja. <laughs> och med de fina råd ni gav eh, vill vi tacka att ni kom hit idag och pratade med oss om innovation och hur framtiden kommer att se ut. Det var väldigt inspirerande tyckte jag. Verkligen, tycker jag också. Jättestort tack ja. för att ni kom hit. Jättemycket inspiration har vi tagit med härifrån. Stort, stort tack. Och eh, hej då till er eh, som tittar på det här. Mm. Ja. Tack att vi fick vara med. Tillsammans tack så mycket. Ha <laughs> ja, det är så bra. Ha ja, så bra, hej då.